I morse inledde de ryska styrkorna den väntade stormningen av byn Pervomajskoje på gränsen mellan de två ryska republikerna Dagestan och Tjetjenien. De har gång på gång under dagen med attackhelikoptrar, artilleri, antiterroriststyrkor och vanliga soldater anfallit byn där omkring 200 tjetjenska rebeller håller ett hundratal personer som gisslan. Ett fältslag av många, det hade utvecklats till ett blodigt revanschkrig för den ryska armén och det var ett hot mot det stundande presidentvalet. Ett av Boris Jeltsins kandidatlöften var just att han skulle få ett slut på kriget. I sista minuten så blev det i alla fall en vapenvila. Bräcklig skulle dock visa sig, som undertecknades här i Kremlborgen i Moskva. Och detta gjorde uppenbarligen Jeltsins hjärta gott och den ryska björnen fylldes av ett fysiskt övermod och rycktes med i dansens svängar. Inte mycket fel på det hjärtat, och det var väl det som var meningen att visa med showen. Det ryska säkerhetsrådet samlades idag efter att Ryssland under loppet av två dagar stått inför lika många kuppförsök, eller åtminstone något som var tänkt att leda till att valet inställdes och militären tog över. Bakom det första kuppförsöket, eller vad vi ska kalla det, i tisdags stod den nu sparkade försvarsministern Pavel Gratchovs närmaste omgivning. Bakom det andra, i natt, chefen för säkerhetstjänsten Mikhail Barsukov. Också chefen för Jeltsins egen livvakt Alexander Kashakov här med Jeltsin på valdagen i söndags och vice premiärminister Alexa Skavets. Kommunistledaren Zhuganov ville också visa upp sin stil, men han fick bara 40% mot Jeltsins 54 i den avgörande andra omgången av det ryska presidentvalet. Ett historiskt val i meningen, ett demokratiskt genombrott, tyckte kommentatorerna. Det är mindre än en vecka sedan Jeltsin vann i presidentvalet, mycket tack vare ett löfte om ett fredsavtal i Tjetjenien. Idag är det svårare än någonsin att tolka det ryska agerandet i Tjetjenien. De ryska trupperna ökar trycket mot rebellerna. Fredsavtalet verkar inte vara mycket värt just nu. Svekdebatten rasade och en av sjukdom märkt Jeltsin svår presidenten. Presidenta Ryska federationen. Уважать и охранять права и свободы человека и гражданина. Men bara tre veckor därefter så hade den nye ryske säkerhetschefen generalen Lebed lyckats att ro ett avtal i hamn. Även om den viktiga frågan om Tjetjeniens framtida status inte är avgjort. Alexander Lebed tycktes ha vunnit tjetjeniernas förtroende. Men han förföll också att ha förlorat Boris Jeltsins. För när Jeltsin rensade bland kronprinsarna i Kreml så var det Lebed som fick foten. В общем, я терпеть такой обстановки не могу и вынужден освободить генерала Лебедя от занимаемой должности секретаря Совета безопасности. Presidentens hjärta tog ut sin rätt och han fick genomgå en fyrdubbel bypassoperation. Ett drama som väckte många frågor. Skulle operationen lyckas, skulle Jeltsin repa sig och skulle han med auktoritet kunna regera sitt bångstyriga Ryssland? Efter 14 dagar så kunde han lämna sjukhuset och som här göra den första promenaden inför kamera med sina närmaste.